välkommen till Stopp min kropp, veckans andra seminarie. Jag heter Martin Mutumba och är före detta fotbollsspelare och är idag lärare. Dagens innehåll känns extra viktigt för mig eftersom jag också arbetar som lärare. Idag kommer vi nämligen att få en fördjupning kring hur vi kan arbeta med frågor som rör kroppen och gränser i skolan. Framförallt riktat till de yngre barnen i lågstadiet. Och min sidekick idag är Sara Skog som jobbar med Rädda Barnens centrum och har varit med och utvecklat materialet. Vid hennes sida har vi Adrian Forsander som jobbar på Skolverket. Och vid honom sida har vi Evelina Plantin som jobbar som skolrektor i Sundbyberg. Skolkurator i Sundbyberg. Hej och välkommen Sara. Hur kommer upplägget att vara idag? Ja, men idag har vi ju fokus på skolan och hur skolan kan jobba med de här frågorna på ett enkelt sätt. Och det känns extra kul att vi pratar om det här idag, för vi vet att det finns ett jättestort intresse från skolans värld. Vi har väldigt, väldigt många som är anmälda till att ta del av det här seminariet, men också som kommer ta del av våra barnseminarier som vi kommer sända på morgonen. Sen så kommer jag att berätta lite mer om vårt skolmaterial och lite hur man kan ta hjälp av det i undervisningen. Och sen kommer vi få höra lite mer från Adrian, lite kring vad Skolverket gör i frågorna och vad man behöver tänka på som skolledare och lärare. Men också lite utifrån att det kommer faktiskt bli lite förändringar i läroplanen 2022 här under hösten. Så det kommer du få berätta om, och sen har vi Evelina som kommer få att berätta lite mer om hur kan man jobba med materialet i skolan och vad kan vara utmaningar och vad funkar bra. Så det känns som att det kommer bli en spännande dag eller föreläsning. Vilket fint upplägg, och det känns ju extra viktigt att få med sig både information från Skolverket men även lite konkreta tips. Men då kan vi väl börja med att berätta lite om skolmaterialet. Ja, men absolut. Men skolmaterialet började ju med att vi tog fram en vägledning som fick ett otroligt stort genomslag. Det handlade egentligen om att hur kan man prata med barn om kroppen och gränser. Och den släppte Rädda Barnen 2013. Och det fick otroligt stor genomslagskraft. Och sen så fick vi väldigt många skolor som hörde av sig som vill jobba med de här frågorna. Och man sa också att man jobbar redan med Rädda Barnens material i skolan. Och man sa att ja, men vi använder metoden som Rädda Barnen har gett ut. Men det här var ju ingen metod, utan det här var ju egentligen bara en vägledning i hur vuxna kan prata med barn om kroppen och gränser. Så vi bestämde oss för att vi skulle hjälpa till med det här, att försöka ta fram ett material som skolan då skulle kunna använda sig av på ett lättare sätt. Så 2019 så fick vi pengar från Skolverket som gjorde då att vi kunde ta fram det här skolmaterialet som är speciellt riktat till lågstadiet, som jag kommer berätta lite kort om. Och det var ju också för att vi ville kvalitetssäkra materialet och kände att vi behövde göra det så enkelt som möjligt för både lärare och skolhälsovården, för att man skulle kunna prata om de här frågorna. Och målet är ju att det här materialet ska kunna vara enkelt och roligt och att det ska vara lätt att använda. Det ska inte vara att man känner att man måste gå en lång utbildning för att prata om de här frågorna, utan man ska kunna känna att ja, men det här kan jag göra direkt när jag har mitt material i händerna. Och det känns som att vi har fått en väldigt fin feedback på det, att många skolor uppger att ja, men det här är enkelt, det är väldigt pedagogiskt och roligt att jobba med, och barnen tycker det är väldigt kul också. Och allt det här materialet finns ju gratis att ladda ner på Rädda Barnens hemsida, så det är bara att gå in på hemsidan och så kan man använda allt materialet där. Och sen så, om vi ska då fördjupa oss lite på hur materialet är uppbyggt och hur det ser ut, så består skolmaterialet av 6 korta vignettfilmer. De är animerade och de lyfter då viktiga saker i filmerna som man kanske tycker kan vara svårt att prata om som vuxen, och då tar man den här liksom filmen till hjälp. Och till varje film så finns ett faktablad som man då kan sätta upp på väggen i klassrummet och som då belyser viktiga saker som filmen har tagit upp. Och sen har man också ett arbetsblad som man kan jobba då tillsammans med barnen i klassrummet, där de själva får reflektera över hur de tycker och tänker kring de här frågorna genom att jobba med arbetsbladet. Och sen så har vi också då en liten kortlåda med frågor som man sen kan jobba med barnen och reflektera lite mer kring olika saker som man då har pratat om tidigare. Och alla de här frågorna är ju öppna frågor, så det ska ju vara diskussionsfrågan där det inte egentligen finns något rätt eller fel, men där man liksom får till ett fint samtal med barnen där de själva får tänka till. Och man kan välja att göra det på lite olika sätt. Man kan ju prata om det i hela klassen eller i smågrupper.
Och sen så finns det också en personalhandledning som man kan också läsa innan man sätter igång med det här ämnet. Så att man kan liksom få lite tips och om någon till exempel ett barn berättar, om någonting händer, vad kan man göra då? Hur går man tillväga? Man känner oro för ett barn. För så kan det ju vara när man jobbar med de här frågorna, att plötsligt så kanske det är något barn som berättar. Och då behöver man ju ha liksom en rutin för hur man hanterar det här i skolans värld. Och sen så finns också ett förslag på en brevmall, för när man jobbar med de här frågorna i skolan så är det ju ofta så att många barn kanske kommer hem på eftermiddagen och berättar, ja men idag har vi pratat om stopp min kropp i skolan, vi pratat om privata områden, och då kan det vara bra att vårdnadshavarna och föräldrarna känner till det här så att man också kan prata om det här hemma efter skolan. Så då har vi en brevmall som man då kan använda sig av i skolan och skicka ut till vårdnadshavare. Så att de känner till att ja, men under den här veckan eller under den här perioden så kommer vi att prata lite extra om kroppen och gränser. Och så uppmanar vi faktiskt också föräldrarna att ladda ner våra vägledningar. Både då vägledningen kring stopp med kropp och också vägledningen kring nätsmart. Så det är ett ganska gediget kit som finns som ska underlätta då för skolan att kunna jobba med det här materialet på ett enkelt sätt. Så det finns som sagt att ladda ner och sen kan man också beställa de här lådorna på vår hemsida. Och sen då i slutet man har jobbat med de här så finns det en liten utvärdering som man kan göra då tillsammans med barnen. För att höra lite hur tyckte de att det gick? Var det något som var liksom tråkigt och jobbigt att jobba med? Eller var det något liksom som kändes det roligt och bra? Så får man fylla i den här. Men egentligen det huvudsyftet med den här utvärderingen är faktiskt för att i slutet på den här utvärderingen så finns det en liten fråga som säger att ja, men om du känner att du kanske vill prata mer med vuxen om de här ämnena, för ibland så kan det väcka tankar och funderingar när man pratar om det här i klassrummet, så kan du skriva upp ditt namn här och då kommer en vuxen i skolan att prata lite mer med dig. Så känner man att man också kan få lite mer stöttning om det skulle behövas. Så den utvärderingen fyller ju två behov, och framförallt att fånga upp om det finns barn som faktiskt vill prata lite mer om det sen. Och sen så utifrån det här med utvärdering så vill jag också presentera idag att vi kommer inleda ett nytt samarbetsprojekt tillsammans med Childhood Foundation som har varit med och gett bidrag till att vi ska utveckla Stopp med kroppmaterialet ytterligare, där vi planerar att ta fram ett digitalt färdighetsspel som är kopplat då till skolmaterialet, och där vi också då ska kunna se kanske lite mer kring olika färdigheter att barn får träna sig, hur skulle man reagera liksom i en viss situation om det här hände, och där vi också kan få lite mer feedback på, har barnen lärt sig det som vi faktiskt vill att de ska lära sig i det här materialet. Så det är ett spännande utvecklingsprojekt som vi kör igång här i höst tillsammans med Childhood. Så det är mycket som händer. Och sen så tänkte jag också att jag skulle bara ge ett exempel på hur ett sånt här tema i skolmaterialet kan vara uppbyggt. För det ser likadant ut på varje tema som vi har pratat om tidigare. Och här kommer jag presentera lite hur tema 5 ser ut. Och det handlar om bra och dåliga hemligheter. Och syftet är ju att barnen alltid ska veta att de kan berätta för vuxna om man har en dålig hemlighet. Att man känner att ja, men om det är något som inte känns bra, då ska liksom jag kunna berätta det för vuxenvärlden. Och det här är otroligt viktigt att ha med sig. För vi vet att ett av de starkaste skyddsfaktorerna när det gäller de här frågorna kopplat till barn är ju faktiskt att barn faktiskt vågar berätta det här för vuxna så att de kan få hjälp av vuxenvärlden. Så det här är ett mantra som vi kommer tillbaka till om och om igen i skolmaterialet och även när vi jobbar med frågan på olika sätt. Och vi går också in på att det kan handla om både sig själv och andra. Så det kan ju också vara att man får reda på att en kompis kanske har varit med om någonting som inte har känts bra. Så att man kan hjälpa kompisen att få det här stödet. Och sen så då ger vi också förslag på vad man kan vända sig. För det är också väldigt viktigt att barnen vet, var kan jag vända mig? Men om jag skulle vilja prata om det, men jag kanske inte vill prata med mamma och pappa, vem skulle jag kunna vända mig till då? Så det ger vi också förslag på i det här materialet då. Så det här är liksom ett förslag på, så här ser det ut om man kollar på det. Och om vi kollar då på faktabladet så kan man ju då se här kan man vända sig. Om man behöver prata med någon vuxen kring det här, och det finns lite olika alternativ. Man kan vända sig till BRIS och man kan vända sig till socialtjänsten eller polisen. Men man kan också vända sig till en skolkurator eller en lärare. Så det finns många olika delar. Och arbetsbladet sen, det är ju då uppbyggt med den här handen. Där man sen ska själv få skriva ner vilka personer i ens närhet som man skulle vilja prata med.
Och det kan ju vara mamma eller moster eller någon lärare som har skrivit in det. Men det är väldigt bra att göra de här med barnen. Och sen är det då frågekorten som man då jobbar tillsammans med. Så har ni fått en liten bild på hur det ser ut. Om ni inte har jobbat med materialet tidigare så får man en liten känsla för hur det ser ut. Och så ska vi faktiskt få se en film som då handlar om just det här med bra och dåliga hemligheter. Så att ni också ser hur filmerna ser ut. För att filmerna är uppbyggda på samma sätt. Så vi ska kolla på den och sen så ska vi prata lite vidare med våra gäster. Det finns både bra och dåliga hemligheter. En bra hemlis kan kännas spännande och pirrig. Som om någon kittlar på insidan av magen. En dålig hemlighet kan kännas som en sten eller en knut i magen. En dålig hemlis kan vara att någon brutit mot kroppsreglerna och gjort något som känns konstigt. Om du tror att någon bär på en dålig hemlis, så fråga. Om din kompis inte vill berätta, fråga inte mer just då. Ibland behöver vi tänka på saker ett tag, så fråga igen en annan gång. Kanske det är lättare att berätta då. Den som har blivit utsatt är inte ensam. Tyvärr händer det ganska många barn. Då är det viktigt att veta att det finns hjälp. Nästan alla människor vill hjälpa till. Att fråga eller berätta om en dålig hemlis är jättemodigt. Så modigt att det borde ge medalj. Att berätta om en dålig hemlighet brukar kunna ta bort stenen i magen. Eller i alla fall gör den mindre. Och kom ihåg, om du inte vill att det ska vara en hemlighet, så är det inte det. Finns det något du vill berätta om som hänt dig eller någon du känner? Prata med en kompis, din lärare, skolsköterskan eller någon annan vuxen som du litar på. Du kan också kontakta någon som har som jobb att hjälpa barn. Jag har ju sett de här filmerna innan och de är verkligen fina. Just den här filmen känns extra viktigt så att barnen alltid vet vem de ska vända sig till. Ja, men eller hur? Nej, men som jag sa tidigare, det här är ju extremt viktigt att barnen känner att man faktiskt vågar vända sig till vuxenvärlden och ta hjälp vid behov. Så det känns extra fint att vi har med oss den här på massa olika sätt i materialet. Vi ska titta på ett citat och efter det så ska vi få prata med Adrian från Skolverket. Såna här saker pratar man liksom inte om annars. Det känns skämmigt och pinsamt, men nu vet jag att min lärare inte tycker det. Hon vill veta vad som händer oss. Då välkomnar vi Adrian Forsande som är undervisningsråd på Skolverket. Hej Adrian och välkommen hit. Hej, tack så mycket. Du arbetar som undervisningsråd på Skolverket. Kan du bara kort berätta vad det innebär? Ja, nej men just nu jobbar jag på läroplansavdelningen och jobbar med styrdokumenten, läroplaner och andra styrdokument. Men jag har faktiskt fram till alldeles nyligen jobbat på skolutvecklingsavdelningen och arbetat med olika typer av stöd, material och kompetensutveckling riktad till både förskollärare och lärare. Vilket uppdrag har egentligen skolan att arbeta med frågor som rör kroppens gränser och sexualitet? Men jag tänker att jag skulle vilja börja med att titta på den här frågan från ett lite större perspektiv och koppla det till frågan om mänskliga rättigheter. För att där har ju skolan ett jätteviktigt uppdrag att arbeta för att förankra en respekt för de mänskliga rättigheterna. Och det finns ett tydligt jämställdhetsuppdrag. Skolan ska aktivt verka för jämställdhet. Och det innebär ju då att skolan ska arbeta på ett sånt sätt så att den gestaltar och förmedlar att det finns att pojkar och flickor och kvinnor och män har lika rättigheter och skyldigheter och möjligheter. Och att eleverna, det kan kanske kännas som ett långskott här, men det handlar ju om att eleverna ska ju då få en förståelse för om hur olika uppfattningar om vad som är kvinnligt och manligt påverkar människors möjligheter. Mm.
Och på det här sättet ska skolan bidra till att eleverna får möjlighet att utveckla sin förmåga att kritiskt granska könsmönster och hur det kan begränsa människors livsvar och livsvillkor. Och det här är ju frågor, både mänskliga rättigheter och jämställdhet, som berör frågorna om kroppen, om gränser, om sexualitet. Så det finns en tydlig koppling in till de här lite större, mer övergripande uppdragen. Men sen tror jag att de allra första, när jag fick den här frågan, så tänkte nog de allra flesta på sex och samlevnad, kunskapsområdet sex och samlevnad. Mm. Det är där det här hör hemma. Mm. Och ja, men det är det ju också såklart. Mm. Och idag så har ju rektorn ett ansvar att undervisningen i kunskapsområdet sker ämnesintegrerat. Och det innebär ju att det då ska finnas med i vissa ämnen, eller ja, det kan finnas med egentligen i alla ämnen i skolan. Men i vissa ämnen så finns det mer tydligt genom kursplaner i det centrala innehållet. I det centrala innehållets kursplaner. Och då är det som till exempel frågor om pubertet eller relationer i ämnen som biologi och religionskunskap. Men det här ser ju vi att, som jag sa, att det ska ske ämnesintegrerat. Och det innebär ju att det finns ju jättemånga möjligheter att arbeta i andra ämnen med de här frågorna. Till exempel, vi tar det svenska eller engelska genom skönlitteratur. Mm. Där går det ju att prata med yngre barn, frågor om känslor, livsfrågor, och med lite äldre elever så kan man lyfta frågor kanske om pubertet, sexualitet och sådana frågor genom ungdomslitteratur. Så det finns ju ingång i flera olika ämnen till de här frågorna. Nej, men vi känner ju till att det kommer bli förändringar i läroplanen här nu som kommer tillträda i hösten 2022. Kan du berätta lite mer om det och lite vad man kan behöva tänka på som skolledare eller som lärare i skolan? Ja, men precis, det kommer ju nu nya skrivningar i läroplanen, och det är vi verkligen betonat att det handlar om att vi har förtydligat och förstärkt det här kunskapsområdet. Och det som, när vi gjorde de här ändringarna i läroplanen, då var förändringen som var i fokus just sexualitet, samtycke och relationer, jämställdhetsuppdraget och även värdegrundsuppdraget i stort. Så det var alla ändringar som i princip som gjordes inom läroplanen skedde inom de här områdena. Och jag kommer idag utgå från det som, eftersom vi pratar om de yngre åldrarna i skolan, så kommer jag utgå från de läroplanen som är för förskoleklass, fritidshem och grundskolenivå. Men jag vill ändå passa på att säga att det har skett ändringar även för gymnasienivå och vuxenutbildningen. Men idag pratar jag utifrån det som är för grundskolenivå, förskoleklass och fritidshem. Mm. Och som ni kanske hörde så har jag sexualitet, samtycke och relationer. Och det beror då på att det som tidigare kallades sex- och samlevnadsundervisningen, eller kunskapsområdet sex- och samlevnad, som just nu heter det i läroplanen då, kommer att ändras till att bli ett kunskapsområde till sexualitet, samtycke och relationer. Jag ska försöka säga rätt, men här är lite av en invändningsperiod även för mig, men det är det nya namnet, och det är ju bra att känna till såklart. Mm. Sen är det ju viktigt att man vet att det är ändringar i alla delar i läroplanen, både i del 1 men också i del 2 som handlar om mål och riktlinjer, men också sen i kursplanerna finns det också ändringar som berör det här området. Okay. Så att det har gjort stora och många ändringar. Och en av de sakerna som har blivit, som är väldigt tydliga, det är att i del 1 under skolans uppdrag så finns det nu ett helt nytt stycke i läroplanen som förklarar det här kunskapsområdet. Försöker beskriva lite övergripande om syfte men också om innehåll. Och det här är ju för att vi vill att skolorna ska förstärka arbetet med kunskapsområdet sexualitet, samtycke och relationer. Och nu frågade du om det fanns något som var viktigare, och det är ju så att vi tycker att alla ändringar är såklart viktiga att känna till. Mm. Men jag kommer inte riktigt hinna prata om allting som ändras idag. Nej, såklart. Såklart. Så att jag har ändå gjort, jag ska inte säga att jag gjort något urval av det som är viktigast, men jag har ändå valt att lyfta vissa frågor. Mm. Och då vill jag börja med att säga att rektorns roll i det här arbetet har förtydligats.
Så att nu får rektorn ett övergripande ansvar att undervisningen inom kunskapsområdet sexualitet, samtycke och relationer då sker återkommande i utbildningen. Vad bra. Ja, men precis. Det här är ju jättebra. Och det här arbetet kommer att bedrivas såklart på olika sätt. Det ser ut i årskurs 9, kanske ser ut på ett annat sätt i årskurs 7 eller årskurs 1. Men för att det ska ske återkommande, eleverna ska få möta kunskapsområdet i lågstadiet, i mellanstadiet och i högstadiet. Men elevernas ålder och mognad och den verklighet de lever i behöver ju vara vägen in till hur man pratar om kunskapsområdet. Mm. Såklart. Och det som är ju att det här kunskapsområdet ska göra så att utbildningen främjar elevernas hälsa och välbefinnande. Mm. De ska stärka elevernas förmåga att göra självständiga och medvetna val. Och det här har ju både biologiska men också sociala aspekter. Det handlar ju dels om att eleverna behöver ha den kunskapen som krävs för att kunna göra medvetna val när det handlar om preventivmedel och reproduktion, om vi pratar om det biologiska perspektivet. Men det handlar ju också om att kunna ha den kunskapen som krävs för att kunna göra självständiga val när det handlar om sina relationer och hur man mår bra i sina relationer. Och det är ju viktigt att utbildningen ska bidra till att eleverna mår bra. Mm. Och känner välbefinnande i sina relationer också. Det är inte bara hälsas ur en biologisk perspektiv, utan det är ett bredare syn där på hälsa. Det tänker jag också är jätteviktigt utifrån att man pratar mycket om psykisk ohälsa och att det ökar och att liksom prata på den här nivån också. För det vet vi, relationer är ju extremt viktigt för att man ska må bra. Ja, men visst. Det är ju verkligen grundläggande att man har trygga relationer som man mår bra i. Mm. Men till det, för att kunna göra det, så behöver ju då också eleverna få skolan bidra till att eleverna utvecklar en förståelse för sina egna men också andras rättigheter. Och att skolan ska förmedla då betydelsen av att sexualitet och relationer präglas av samtycke. Mm. Att eleverna måste känna till sina rättigheter, men de måste också känna till att andra personer har rättigheter och hur kan vi möta dem för att det blir en samtycke i relationerna. Mm. Sen ska också det har skett mycket ändringar, alltså det har blivit en förstärkning. Det ställer ju liksom en vissa krav faktiskt på skolledaren nu, och vilket jag tänker är bra, för att man behöver ta ett helhetsgrepp om de här frågorna och göra det liksom på riktigt om det ska bli verkningsfullt. Så det låter fantastiskt i mina öron, även om det kan kännas jobbigt kanske om man som skolledare lyssnar på att man känner oj, nu måste vi sätta in oss ordentligt i de här frågorna, låter det så. Men jättebra. Ja, nej men precis, och det är också så att förutom allt det här jag har sagt så ska också skolan då ska maktstrukturer kopplade till kön och hedersrelaterat våld och förtryck kritiskt granskas. Och det är en av de sakerna som ska göras. Men det här då ska också leda till att eleverna får möjlighet att utveckla ett kritiskt förhållningssätt. Eller förlåt, nu sa jag fel. Att det är så här att det här med maktstrukturer och HRV är en del, men skolan ska också skapa möjligheterna för eleverna att utveckla ett kritiskt förhållningssätt till hur relationer och sexualitet framställs i olika medier och sammanhang. Och i där ingår bland annat pornografi. Och nu pratar ju vi här framförallt ur de yngre åldrarna, och då återkommer vi till det här att man måste ju se till elevernas ålder och deras mognad och den verklighet de lever i. Det kanske är så att om vi pratar om elever i årskurs 1, då kanske det snarare handlar om att man kollar i reklam hur relationer framställs eller frågor om kön eller så, eller i populärkultur eller böcker. Här behöver man ju se till liksom den ålder som eleven har när det är passande att prata om olika frågor helt enkelt.
Ja, men jättefint. Jag tänker också som du sa innan att det här ska göras liksom regelbundet i alla åldrarna. Det är ju någonting som vi på Rädda Barnen också eftersträvar, att man måste prata om det här liksom, beroende på vilken ålder man är, och hela tiden. Det går liksom inte bara att göra det här i högstadiet, utan vi måste börja redan på förskolan, och sen så får de liksom de här termerna med sig som samtycke och liknande, som är så viktigt. Ja, men precis, verkligen. Men det behöver ju ske med en tillit till att professionen vet när man kan prata om vilka frågor, helt enkelt, lärarna, och så har den förståelsen. Mm. Och sen då, för att du nämnde förskolan, där har du ju, eller finns det ju redan nu, en skrivning om barnens kroppsliga och personliga integritet. Liknande skrivning kommer nu också in i läroplanen för grundskolenivå, att de ska utveckla respekt för andra människors kroppsliga och personliga integritet. Men vi har ju pratat lite om det här med otrygghet och om man upplever otrygghet. Och här är det faktiskt en skrivning som inte bara har med det här området att göra, men generellt, men som också kopplas till frågor om kroppen, sexualitet, gränser, samtycke, som handlar om att skolan då ska ge eleverna kännedom om hur de kan få hjälp om de upplever otrygghet i eller utanför skolan. Och det är ju jättebra, för att på det sättet så kan man ju liksom motivera eller hjälpa, stödja eleverna att de vet om att de kan söka hjälp, och att det finns hjälp att få om de upplever otrygghet. Mm. Men det är ju jätteviktigt att säga att det innebär ju inte att det är elevernas ansvar. Absolut inte. Att bara signalera, och att vuxenansvaret försvinner, för så är det ju inte, utan det här kan ju vara en väg in till att synliggöra att man har rätt till hjälp. Mm. Och veta var man ska vända sig, tänker jag, som vi pratar mycket om det med handeln. Liksom att, ja, men bara veta var kan jag i alla fall gå ifall jag skulle behöva prata med någon. Det tänker jag är otroligt värdefullt. Och att det är inte något liksom skambelagt, liksom, utan att, ja, men det här är någonting bra, att ta hjälp vid behov. Ja, men precis. Och nu har jag ju pratat lite grann om del 1 och del 2, och jag har inte nämnt någonting om kursplanerna. Och jag vill väl skicka med det också, som vad som är viktigt nu. Det är ju också att titta på hur man kan implementera och börja titta på de här nya förändringarna, för man behöver ha koll på vad som kommer, helt enkelt. Mm. Ja, men det låter ju verkligen så, och jag tänker att det är jättefint att få den här liksom liten sneak peek av dig nu, när du berättar lite mer vad man kan behöva ha med sig. Mm. Men vad gör Skolverket nu då i de här frågorna, alltså, framöver? Ja, men just nu då så håller vi på med ett ganska intensivt implementering, att skapa stöd för implementeringen ute på skolorna. Det är en sammanhållen implementering. Vi pratar om både om del 1, del 2 och på kursplanerna. Och där har vi bland annat en konferens, en webbsänd konferens nu, som ska vara till stöd just för omändringarna i läroplanerna och kursplanerna. Den 30 september sänder vi den. Okay. Och där går det att anmäla sig den om bara några dagar, den 23 september, och den riktar sig till skolchefer och rektorer då. Och det jag ska säga då, kanske, för eftersom vi är i det här sammanhanget, den handlar inte bara om skrivningen om sexualitet, samtycke och relationer, utan det finns massa ändringar i kursplanerna som handlar om matematik och svenska och andra ämnesfrågor som också kommer lyftas på den konferensen. Men det är ju väldigt snart, så det kanske man inte hinner. Men den kommer läggas upp på skolverket.se. Och det är ett tips, är att vi har lagt upp en hel del information, dels om ändringarna om sexualitet, samtycke och relationer och jämställdhet, men också om andra ändringar. Men vi fyller också på det löpande. Och vi kommer ju bland annat anpassa de webbkurserna Skolverket har tagit fram om sex och samlevnad i grundskolans tidigare år, senare år och gymnasieskolan. Och de kommer ju nu anpassas till de här nya skrivningarna. Okej. Ja, men det låter ju super, tänker jag. Och det är, alltså, dels så kan man lyssna och känna att den här vill jag ta del av direkt, men att man också kan se den efterhand är ju jättebra. Mm. Mm. För det som du säger, det kommer krävas förändringar, låter det så? Ja. Men Adrian, ser ni några hinder för skolor att jobba med dessa frågor? Ja, men om man pratar om hindren så kommer jag nu utgå ganska mycket från den kvalitetsgranskning som Skolinspektionen gjorde 2018 av sex- och samlevnadsundervisningen. Och där pekade de på vissa områden i sin sammanfattning av granskningen som man såg var hindrande. Och ett hinder är om det saknas kompetensutveckling.
det här är områden som kan vara svårt för lärarna att undervisa om. Det kan vara känsliga frågor, det kan vara svårt att prata om de här frågorna. Och här behöver ju lärarna få en redskap och kompetens för att möta frågorna. Och jag vill också då lyfta lite extra att den här kvalitetsgranskningen visade att undervisningen när det handlar om just HBTQI-perspektivet och normer hade extra stora brister. Så när man tänker kring kompetensutveckling kan det också vara bra att man tänker kring att det perspektivet, att man inte glömmer bort det helt enkelt. Och det är väl extra viktigt eftersom vi vet att unga HBTQI-personer mår sämre än generellt så. Så att det är viktigt att ha med sig. Sen så skulle jag vilja lyfta det jag egentligen pratade om inledningsvis här. Det är att det är ett hinder om man inte kopplar det här arbetet till värdegrundsarbetet om det saknas en samsyn. För att visar lärarna, eller den här granskningen då, visar att undervisningen idag sker ämnesintegrerat. Men det finns en stor osäkerhet hos lärarna hur det här berör deras område. Hur handlar de här frågorna om det jag undervisar i? Och det här finns det flera anledningar till. En sån anledning är att det saknas ett helhetsgrepp om området. En annan anledning är att det saknas ett systematiskt utvecklingsarbete när det handlar om sex- och samlevnadsundervisningen. Och då blir det otydligt. Vem gör vad i vilka ämnen? Så här har man ju viktigt att man tar ett helhetsgrepp och då kan det bland annat handla om att involvera elevhälsan eller skolbiblioteken kan ju vara en del av det. Men det är ju också att titta på ämnesundervisningen såklart. Sen då som jag sa så är det att det kopplas inte till värdegrundsarbetet och värdegrundsuppdraget i läroplanen. Och det blir det blir ett hinder för att de delarna berör ju tydligt alla lärare. Och gör man den kopplingen in dit, då kommer alla lärare se den tydliga kopplingen och förstå att det här berör också mitt ämne. Även om det inte står del i min kursplan eller mitt centrala innehåll i det ämnet jag undervisar. Och sen ytterligare ett hinder då är ett ojämnt fördelat. Det såg man ju nu och det var ju det är en av skälen säkert att det blivit de här skrivningarna om att undervisningen ska ske återkommande. För man såg i granskningen att det var mest några enstaka lektioner i årskurs 8. Ja. Och där behövs det ju stärkas upp så det sker under hela elevens skolgång. Och det som är intressant i den här granskningen är att då har de också intervjuat eleverna. Och de vill ju ha den här undervisningen ofta återkommande. De vill ju prata om de här frågorna. Och då kommer vi till det liksom fjärde hindret som jag ser. Det är ju om man inte gör eleverna delaktiga. Då kommer undervisningen kanske inte bli riktigt lika relevant för eleverna. Och de har kanske inte på samma sätt kan ta till sig den. Det är självklart så att läroplanen och det som står skrivet i läroplanen ska ju vara utgångspunkten. Men det är viktigt att lyssna på eleverna, ta tillvara de frågor, funderingar som de har och låta det bli en del av undervisningen. Tack, det är jätteviktigt att tänka på. Men slutligen, vilket råd skulle ni från Skolverket vilja ge till skolor som inte aktivt arbetar med dessa frågor? Ja, när det handlar om råd så är det ju så här att det kommer ju påminna lite om kopplas till de hindren såklart som vi har sett. Och då är ju ett råd att kartlägga. Vad gör vi idag? Dels där helhetsgreppet. Är elevhälsan involverad? Kan de bli involverade på något sätt? Är skolbiblioteken involverade? Att se det övergripande i utbildningen. Men också titta på ämnesundervisningen. Vilka lärare gör vad? Och här vet vi ju då att det finns eldsjälar som brinner för de här ämnena och tycker att det är viktigt. Och det finns en risk för likvärdigheten där inom skolan. För har en elev, den läraren, så kanske den får en jättebra undervisning inom kunskapsområdet, sex och samlevnad. Men har en elev en lärare som är mer osäker så kanske det inte blir riktigt lika höga kvalitet på undervisningen.
Och när man pratar om de här kartläggningarna så är det också viktigt att involvera eleverna. Återigen, hur ser de på sin undervisning? Sen om jag ska ge ett annat råd, då återkommer jag till kompetensutvecklingen. Och den bör ju bygga då på den här kartläggningen kanske. Att man tittar på vad såg vi för behov i kartläggningen. Mm. Och hur kan vi möta det med kompetensutveckling? Och det kan ju också vara så att man ska kanske titta på de här nya skrivningarna i läroplanen. Är det någonting i dem som gör att vi kommer behöva kompetensutveckling? Och sen så, det låter nästan lite som en sån här papegoja, men gör eleverna delaktiga. Mm. Ja, men det är ju otroligt det är liksom jätteviktigt. Och det är det tredje rådet. Och sen det sista rådet jag ska ge, så ja, koppla det till värdegrund, lika behandlingsarbetet, för att få alla lärare att se hur den här kopplingen, hur det berör mig. Och sen blicka framåt också. Titta lite, fundera på, har vi en plan för implementeringen av de här nya skrivningarna? Annars kanske man ska börja fundera på hur man ska gå tillväga. Tusen tack Adrian för att du ville vara med oss här idag. Det var jättevärdefull information, särskilt för mig kopplat till mitt lärarjobb. Då ska vi ta in vår gäst som redan sitter här. Välkommen Evelina Plantin, tack, skolkurator på Centrala barn- och elevhälsan i Sundbyberg. Jajamän. Hej och välkommen Evelina. Tack. Du arbetar ju som skolkurator och du driver podden Skolkuratorspodden, mer än bara prat. Jag sa precis till din kollega att det var jättebra namn, jättebra. Mm. Tillsammans med din kollega Emma Gustafsson som även medverkar i våra barnsändningar under veckan. Vad handlar den podden om? Den handlar om skolkuratorsyrket. Mm. Men vi vill också vara noga med att poängtera att vi vill, eller att alla som möter barn kan lyssna på den podden. Vi döper avsnittet så att man kan liksom navigera sig genom det man behöver. Vill man veta lite mer om hur man kan prata med känslor med barn, då kan man kolla eller lyssna på känslokollsavsnittet. Vill man veta hur man ska prata med barn om porr, då kan man lyssna på det avsnittet. Så man ska kunna liksom, man behöver inte följa avsnitt för avsnitt, utan man kan välja och vraka bland det som man tycker är intressant. Och jag har ju lyssnat på den podden då och tycker att ni är fantastiska. Och hade jag själv jobbat som skolkurator så hade jag tyckt det var otroligt inspirerande att lyssna på den här. Att ja, men det här skulle jag vilja veta mer om. Och så. Mm. Och jag vet ju också att ni i förra veckan släppte också ett avsnitt om just Stopp min kropp. Ja. Och då tänker jag, liksom, om man är skolkurator eller man jobbar som lärare, så är det ju fantastiskt fint att få höra andra som jobbar med det aktivt liksom, under, i sin arbetstid. Mm. Så då tänker jag att då kan man också passa på att lyssna på ett poddavsnitt kring Stopp min kropp. Absolut. Och nu tänker jag ju att du ska få berätta lite mer om vad man kan behöva tänka på när man jobbar med de här frågorna i skolan. För jag tänker att det är väldigt många som sitter där ute som kanske inte har börjat liksom, jobba med det ordentligt. Du känner lite, så här, lite osäker och så. Mm. Men om vi bara från liksom början, vad var det som gjorde att du först kände liksom att ja, men jag vill nog bara jobba med det här materialet från Rädda Barnen? Men det var faktiskt en lärarkollega på en av skolorna. Vi sitter med samma trygghetsteam när vi pratar om trygghet på skolan. Och hon hade hört talas om det här materialet och ville gärna börja använda det i sin grupp. Och då i samma veva så fick vi höra att det här materialet skulle lanseras på ett stort event på Vasateatern i Stockholm. Så vi fick möjlighet att gå på det tillsammans, hon och jag. Och vi gick på den här lanseringen och vi blev liksom helt sålda på materialet. Och vi fick den här lådan och liksom på tunnelbanan på vägen tillbaka till skolan. Så bara, hur kan vi på vår skola börja använda det här materialet? Hur kan vi jobba in det? Liksom? Så det var från en lärarkollega som då brann för de här frågorna, som tycker de är viktiga. Och där föddes liksom tanken. Och efter det så har jag bara kört på, för jag tycker att det är så bra materialet. Så jag har gjort det på flera mina andra skolor också. Då kan vi säga att du har egentligen varit med från starten, för du startade ja, egentligen där exakt. 2019. Så precis. Det är ju roligt, och då tänker jag att då har du också liksom en mer van att jobba med det. Ja. Men jag vet att Adrian, du pratade lite om det här med att vikten av att ha med sig skolledaren och att man känner att, ja, men att skolledaren eller rektorn då står bakom att man liksom satsar på det här arbetet. Hur känner du, hur har det varit liksom med uppbackningen från skolan? Nej, men för min del har det inte varit något problem, och det kanske inte är så att rektorn i det här fallet har drivit frågorna, men det har inte heller varit så att när jag har kommit med det som förslag att nej, det där vill vi inte göra, utan åh vad bra, det här måste vi göra. Mm. Vad kul att någon känner att de vill jobba med de här frågorna i skolan. Så jag har inte upplevt något motstånd utan mycket positivt.
negativt. Det är väl mer så när man liksom har kommit på den nivån att man ska prata med lärare om det, om man liksom pratar om de här frågorna, att man märker att det kan bli lite svårt för att man är lite ovan, man vet inte vad man ska säga, man är orolig för vad som kan komma upp när man pratar om samtycke och om kroppsregler och att barn börjar berätta. Lågstadiet är ju också en ålder, tänker jag, där man... Jag brukar ofta prata om hjärnans utveckling och att ens konsekvenstänk inte är fullt utvecklat än. Så barn är ju mycket mer frispråkiga när de är små. De har inte riktigt koll på så här, vad ska man berätta och vad ska man inte berätta för andra. Så det kan ju komma upp saker som kan bli jobbiga. Och jag tror att det är det som gör det svårt att sätta igång med det här. Att man har så mycket oro i som vuxen liksom, när man ska prata om det. Men Evelina, utmaningarna, hur hanterar man dem? Hur hanterar man utmaningarna? Ja, men det finns ju många utmaningar, tänker jag, i det här. Men den största utmaningen skulle jag säga är att vi vuxna i skolan inte vågar liksom riktigt ta i de här frågorna. Och att vi tänker att vi inte kan. Och där tycker jag är så himla fantastiskt att du säger hela tiden, gör eleverna delaktiga. Låt dem berätta. Alltså jag gjorde senast förra veckan det här temat, det nya temat, tema 6 som handlar om trygg på nätet. Jag är inte jättehaj på vad kidsen gör på nätet idag, men fråga dem. Hur ser det ut? Hur brukar en Snapchat-konversation se ut? Vilka bilder får du skickade till dig? Kan vi scrolla lite på din TikTok? Alltså, låt barnen lära dig och på så sätt bli delaktig. Och då man också kan kartlägga, okej, okay, vad behöver ni? Mm. Och det här såg jag att här du inte riktigt koll på vad man skriver till folk eller vilka bilder man lägger upp eller liksom sådär, som är kopplat kanske till hur man ser ut. Och ut alltså där. Så det tänker jag var en jätteviktig där. Gör eleverna delaktiga. De är experter på sitt område. De vet, och de vet i fråga om relationer och så. Ibland tänker man som vuxen, eller jag kan också tänka så, att jag måste veta allt. Mm. Men det, även om jag inte är gammal, så har det förändrats jättemycket sedan jag var i deras ålder. Så. Och jag tänker att just det här du sa, att man känner sig osäker, det var ju någonstans det som vi såg på Rädda Barnen, alltså att man vågar inte prata om de här ämnena, och det var ju det som var en av anledningarna för att ta fram den här vägledningen. Ja. Och sen ytterligare då ett hjälpmaterial hur man kan prata om det i skolan. Och jag tänker att det är så viktigt att bara börja våga det, att liksom, ja, för har man gjort det en gång så känner man att det här var inte så farligt, och så märker man precis som du, jag tror det var någon av er som sa det innan, att barnen vill prata om det här, det är liksom, ja, ingenting som de tycker är jobbigt, utan de tycker det är roligt och spännande och de vill göra det ofta. Och jag tänker också att om vi vuxna inte pratar om det, hur ska vi då förutsätta att barnen ska prata med oss om det? Nej, om vi inte gör det pratbart, om vi inte visar att det här kan man prata om eller det här bör man prata med vuxna om, så kommer de inte heller berätta. Och det är det jag tycker är så fantastiskt i materialet, det är att man hjälper barnen att sätta ord på de här sakerna. Vi lär dem samtycke, det går att lära liksom en 7-åring vad samtycke är, fast det kanske är ett svårt begrepp. Liksom. Men att materialet är så bra anpassat till just dem åldrarna. Mm. Så vi hjälper verkligen barnen att få sätta ord på det här. Att hitta ord för vad man har blivit utsatt för. Man kanske inte heller vet vad som är fel. Vad får en vuxen göra mot mig? Vad får en vuxen inte göra? Mm. Där har vi ju det här, vad säger lagen är ju en, eller det här olagligt heter temat i Stopp min kroppmaterialet. Och där tänker jag att där får de veta det. Och det temat brukar väcka många frågor. För det är ju någonting som jag också har märkt, alltså när vi jobbar med behandling med barn som kanske har varit utsatta för sexuella övergrepp eller även med våldsutsatthet, så vet de inte riktigt att men det här var olagligt, och man kan få höra liksom att men det här är ju alla och alltså, på olika sätt. Så det är så otroligt viktigt att få de här liksom gränserna att nej, det här får man faktiskt inte göra mot barn, så att de känner det, att men om det skulle hända någonting, att men det här har jag faktiskt fått kunskap om, att det här är inte okej. Nej, och i det sista temat som handlar om trygg på nätet så pratar man också om det här, fast det kanske kändes kul i början och sen börjar man känna, om man sitter och chattar med någon och den börjar ställa frågor och så här, men det var jag som började chatta, det var lite pirrigt först och lite spännande och sen började liksom den här knuten i magen komma och det där kändes inte bra, varför frågade den om en bild på mig, att det aldrig är barnets fel, att det var så här, ett sånt där mantra som man försöker så här, som man berättar för barnen under det temat liksom, att det är aldrig ett barns fel, och jag bara kunde känna så här, jag har gjort det i 3 klasser nu, det nya temat, och liksom kunde verkligen känna det. Det fastnade verkligen hos barnen, just det där. Och också det här samtyckesbegreppet, allt utom ja är ett nej. Det är liksom, det finns så många bra slogans typ att ta från det här materialet som man lär barnen. Så jag tycker det är helt fantastiskt. Ja, och det är just det här med liksom, skam och skuld. Ja. Man tänker att
det vet vi ju att det är vanligt att, ja. Alltså, att man inte berättar det. Ja. Att man känner att jag vågar inte, det var mitt fel. Och så. Mm. Alltså, det behöver vi verkligen jobba bort. Ja, och att man har hört att men som bra dåliga hemligheter också ett fantastiskt bra tema med de här kroppsfrågorna. Att man har fått höra som barn kanske att det här får du inte berätta för någon. Det här är våran hemlighet. Mm. Att vi håller på med det här. Därför ja, men då tänker jag, då hjälper vi de barnen som har varit kanske utsatta för det eller är utsatta för ja, men sexuella övergrepp till exempel, att kunna prata om de här frågorna. Mm. Och att försöka boosta dem självkänsla lite, att så här, det är inte fel, jag gör inte fel i att berätta. Jag gör rätt i att berätta för en annan vuxen. Man får den här medaljen. Ja, men exakt! Det. Att du borde få medalj. Alltså den är så... Ja, men det är också en sån här bra grej i de materialen. Att man, jag upplever att barnen känner sig stärkta när de har fått arbeta med de här olika övningarna. Mm. Och så där. Ja, jag tycker att det är fantastiskt. Och en annan sak som är väldigt bra är ju att man på så många sätt kan ta till sig det här materialet. Alltså alla kanske inte tar till sig vi vet ju att barn tar till sig undervisning på olika sätt. Vissa genom att lyssna, vissa genom att titta, vissa genom att prata. Och det här materialet fångar ju alla de där. Du får se en film, du får sitta och reflektera själv, man kan diskutera fakta eller frågekorten i grupp. Så att liksom på något sätt så tror jag att alla barn får med sig någonting. De har liksom snappat upp någonting av den här undervisningen liksom. Och sen är det att man då ska fortsätta där liksom, kanske nästa årskurs att man pratar om det. Precis, sätt, liksom. Och det tänker jag var väldigt spännande med det här, det nya som kommer, att det ska vara återkommande. Mm. För annars också så här märker jag att det kan bli en hype kring det här ämnet, att det blir så här, nu ska vi ha sexualundervisning, typ så här, att det blir som en jätte inför årskurs 6 till exempel när man börjar prata lite om de frågorna. Och man vill ju inte att det ska vara det. Jag skulle vilja att det var ett avslappnat ämne och någonting som man pratade om. Det är inget konstigt. Nej. Och därför tänker jag också att en utmaning är just att kanske lärarna kan känna en utmaning att det är de som ska hålla de här lektionerna. Men jag tänker att det är också viktigt att det kanske är de som håller lektionerna, för då blir det inte så där, hur ska man uttrycka det? Men alltså, det blir inte som en happening. Ibland när skolkuratorn kommer in, när jag kommer in och har lektioner, kan man säga, nu kommer skolkuratorn! Alltså så här, och då blir det lite en happening av det. Mm. Men att man liksom hela tiden integrerar de här frågorna i all undervisning. Jättebra exempel med att läsa skönlitterär, se på böcker, kolla på reklam. Så. Så det tänker jag också. Men att man då har stöd i att kunna jobba med de här frågorna. För det är tufft och jobbigt. Jag tänker man kan bära på egna erfarenheter som lärare. Att vara med om sådana här saker. Och då behöver man stöd. Mm. Och därför liksom vill jag också slå ett slag för så här utökad elevhälsa på skolor. För att kunna vara det stödet. Och jag vet ju också att en skolkurator som jag pratade med som berättade om det här, men jag kör det här i lågstadiet och någonstans så får den här relationen med mina elever och de förknippar liksom, ja men stopp med kropp med mig, de kan säga, men hej, nu ska vi köra stopp med kropp nästa gång och sådär. Och sen så när man ska ha de här hälsosamtalen i fyran med varje elev inom elevhälsan, då är det så naturligt att prata om de här frågorna också, för då har man redan den här relationen där. Ja. Så att det blir så fint flöde i det när man börjar jobba. Verkligen. Ja, och det tycker jag är bra. På det sättet är det bra att skolkuratorn eller någon som är van vid att prata om de här frågorna med barn är med i den här liksom, under de här lektionerna. För det kanske är så att kan ju komma upp saker, det har jag varit med om. Det väcker känslor, de här temana. Och man kan komma att behöva lyssna på väldigt jobbiga saker. Men att man då gör det tillsammans med lärarna. Mm. Så om du är lärare och liksom tittar på det här, hugg tag i din skolkurator eller skolsköterska och liksom, säg, kan vi göra det här tillsammans? Mm. Det är alltid bra att vara många vuxna i rummet när man gör de här temana. Kan fånga upp saker som händer och sådär. Så ja, att, absolut. Verkligen. Det är jättebra. Vi på vår skola, då har vi en lärare som barnen kollar på Adam och Eva, tror jag det är. Men sen kanske de inte pratar vidare om det. Man bara kollar på Adam och Eva och sen har man kollat på den. Det är den här serien. Jag tycker den är fantastisk också. De pratar ganska mycket om, i den där åldern, vad barn brukar prata om. När de tror de pussar varandra så blir det oftast att barnen fnittrar lite i klassen och så allting. Men som ni säger där, att man kanske pratar vidare om det sen. Det kanske skulle vara jättebra. Exakt, jag tror att det är det som är det viktiga, att ha samtalet, om vi nu tänker att vi har det här demokratiska uppdraget i skolan, vi ska liksom skapa goda samhällsmedborgare och sådär, då räcker det kanske inte med att titta på en film, utan man måste få prata om vad man har sett. Det är där lärandet sker. I reflektionerna av det man har sett på eller lyssnat på. Det var jätteintressant att lyssna på dig och kul att höra vad barnen tycker. Men om vi ska avsluta med en sista fråga, Evelina. Vilka är dina tips till skolor som inte har börjat jobba med de här frågorna än?
Men det var lite som du sa innan, så här, våga tror jag det handlar mycket om. Att våga testa och våga att det blir lite fel. För att hellre det än att inte jobba med det. Och att ta hjälp av varandra. Prata med ditt arbetslag. Jag är lite nyfiken på det här materialet. Kan vi sitta och diskutera det tillsammans? Fick ett mejl liksom häromdagen om från en lärare som bara, kan du bara komma hit och presentera det här materialet lite mer för oss? Så att de ville börja jobba med det. Liksom. Så ett, att jobba tillsammans. Våga. Men också om man känner sig osäker i hur man ska göra och behöver liksom lite mer tips kring det, så har ju jag och min poddkollega Emma släppt ett avsnitt som handlar om just hur vi tänker kring materialet Stopp min kropp. Så att ta hjälp av andra, jobba tillsammans och våga. För det är ju det här att när man väl börjar prata så slutar ju inte eleverna prata. Nej. Alltså man skulle kunna ha hur långa lektioner som helst. Det är jättebra, jag brukar sätta timer då så jag vet hur lång tid vi får ha på oss att prata. För annars hade vi kunnat prata hur länge som helst. Och barnen vill. De vill prata. Exakt. Det är viktigt att man liksom förstår det. Liksom att faktiskt prata om de här. För att jag tror det är det som man blir också lite rädd som vuxna. Men vill de, och det är jobbigt och sådär. Så, men bara att känna det. Liksom, att, ja, men de vill, de tycker det är kul. Ja, precis. Ja, och jag lär mig jättemycket. Jag lär mig om deras verklighet. Mm. Och det tänker jag att vi som vuxna behöver veta om hur deras värld ser ut. För den ser inte ut som den värld vi hade när vi var barn. Mm. Alltså så, de kollar på saker oreflekterat. Alltså, har ju barn som kollar på serier och sånt som jag bara tänker så här, det här skulle jag aldrig få titta på när jag var 10 år. Men som idag barn konsumerar ganska oreflekterat. Mm. Och man märker i samtal missuppfattar saker. Mm. Ja, men absolut. Så. Och jag tänker även det som du sa på nätet, för det tror jag liksom, i alla fall min generation som inte är uppvuxen med internet och vad som liksom gäller där, att man känner sig, jag har inte koll på vad som händer. Och som du sa, så här, men bara genom att fråga dem så får man otroligt liksom fin feedback. Och det kommer vi prata mer om imorgon på morgonens seminarium. Så att det kommer bli spännande att ta del av. Ja, men verkligen. De delarna. För det är ju en helt ny värld som har öppnats. Och liksom, för oss i alla fall. Ja, men precis, inte för barnen, de lever i den hela tiden. Liksom. Och just det här, det ska ni prata om, men att det finns så nära, det finns liksom i en telefon som de oftast har i fickan liksom, hela tiden. Jag vill också bara, ett sista råd som jag också kanske vill slänga med, det är ju det här liksom, skolledarens ansvar att också liksom, möjliggöra liksom, tid för pedagoger och elevhälsa att faktiskt ta de här frågorna på allvar och kunna jobba med dem. För vi ser liksom, i det här, den feedbacken vi får, när det fungerar som allra bäst, då finns det ju liksom, alla står bakom, som du säger, skolorna backar upp det här är viktigt, lärarna är med på det, elevhälsan är med på det och att man gör det tillsammans. Mm. Så det är en utmaning inom skolan, tänker jag. Tid. Mm. Det är så mycket som ska in. Jag har ofta tänkt så här, barnen tillbringar så mycket tid i skolan. Men uppenbarligen inte tillräckligt alltid. För att man känner att man inte hinner prata om alla de här sakerna som, ja, men som är så viktiga, som de här frågorna om sexualitet och samtycke. Mm. Så. Tack Sara, tack Evelina och tack Adrian. Imorgon kommer vi köra ett nytt seminarium och där kommer vi prata om nätet, om vad vi vuxna kan göra för att kunna hjälpa våra barn. Och där kommer vi ha gäster från polisen och Ecpat. Vi ses samma tid, samma kanal.